Borgmästar Munte, han bred på sin brunte. Frun Rydens sex som var så innerligt täck. Efter kom Solle. Vår Bosse fyller 5 år idag. Och då är det väl inte mer än rätt att han ska få leda den glada käpphästjakten. Men på något egendomligt sätt kan det kanske vara käpphästarna som styr, hamnar vi misstänkt ofta i frestande närhet av den vederkvickande oasen som födelsedagsbarnets stora syster förestår och där hon generöst serverar Ekströms läskande och härliga kalasdryck åt törstiga ryttare. Som helt sportmannamässigt naturligtvis också delar med sig av kalaset till de eldiga springarna. Ja, den här drycken är kalas året om och mamma har bestämt sig för att det här ska vara en födelsedagsfest utan snask och kakor. Och hon har också bestämt sig för att efter den varma korven som snart väntar glupska barnungar bjuda på en efterrätt som smakar härligt. Ekströms chokladpudding, som ju också gick så lätt att laga så här i förväg. Hon bara hällde pulvret i mjölken och vispade ut det. Det hela ställde sen att stelna i några minuter. Under tiden hade stora syster lika snabbt gjort i ordning Ekströms marsansås. I vanliga fall använde mamma vaniljsåsen till äppelkaka och andra desserter. Men barn gillar ju vaniljsås till det mesta och Bosse älskar chokladpudding med marsansås. Både chokladpuddingen och marsansåsen har noga utarbetats på Ekströms laboratorium i Örebro. Och är utprovade i fabrikens provkök som också kan visa upp en lockande provkarta på andra efterrätter. Fyllda våffelstrutar. Risrand med chokladpudding. Den välkända hovdessären och till sist ett lite mer ovanligt recept. Sockerkaka indränkt med djupfryst apelsinjuice med chokladpudding i mitten garnerad med vispgrädde och apelsinklyftor. Det här ser verkligen ut att smaka jättegott och man får ju också så strålande aptit efter en käpphästritt. Ja, alla har vi våra käpphästar. Mammas är att ordna trevliga barnkalas. Ekströms att förse oss med snabblagade älsklingsrätter. Ett pussel kan det bli i köket också. Kaffetåren som avkoppling i konserveringsbestyren lämnar bara en kokplatta ledig. Och det är faktiskt redan dags för middag. Men som den förståndiga husmor hon är har hon väl planerat sitt arbete. För på det här sättet blir det nämligen plats för grönsakerna också. Och så kronan på verket, de upptinade djupfrysta fiskfiléerna. Pusslet gick ut både för Bosse och för mamma som med Polaris kastrullset löste hela middagsproblemet på en enda platta. Ångan bildar ett effektivt vattenlås som bevarar värmen. Och så är hela middagen klar. Karottgrytan tas direkt från spisen till bordet. Alla tre enheterna är lätta att diska och hålla rena. Och de tar inte stor plats i grytskåpet. Både kastrullen och ångkokaren som också är durkslag kan man helt enkelt hänga på väggen. Upphängningsöglan skjuts lätt in i det värmeisolerade handtaget och kastrullens hällkant är helt droppfri. Vid såna här tillfällen när det bara finns en enda värmekälla till hands kommer Polarisättet väl till pass. Pass på ska vi få se hur pappa klarar sportstugemiddagen. Börjar med potatisen. Fortsätter med bönorna i andra våningen. För att i den tredje värma köttbullarna i sin sås. På bilcamping och i båten måste det här sättet att laga trelågig mat på en och samma låga vara idealiskt. Idealisk är kastrullens konstruktion med sin tjocka kopparbotten som snabbt leder och sprider värmen och det rostfria stålet som sen håller den kvar. Den kan till och med koka på plattans eftervärme i 15-20 minuter om så skulle vara.
Efter riset har turen kommit till falukorvsskivorna med purjolöksringar i ångkokan. Medan dubbelkokan samtidigt värmer barnmaten. Värmer jag. Om vi ska vara riktigt noga så sparar vi ju faktiskt också ström med den här kombinationen. Polarisättet finns i 4 olika storlekar avsedda för 2-6 personer. Ni kan börja med kastrullköpet och sen komplettera med ångkokan och karottgrytan när det passar er. Och det är endast Polaris som erbjuder dessa praktiska kombinationsmöjligheter. I vårt moderna färgtänkande ingår inte bara målning utan också hemfärgning av textilier. Med Dylon universalfärg tänker mamma förvandla Evas konfirmationsklänning. Ja, så att den blir mer användbar. Det är bara att följa bruksanvisningen för varmvattensfärgningen. Och Eva har all anledning känna sig glad över förvandlingen. På samma sätt kan mamma själv få sina gulnade nylonplagg färgade i nya läckra toner. Och pappas gamla vita skjorta har nu blivit ett bra arbetsplagg. Även Bosse har fått skifta färg och mattrasorna har mamma också varmvattenfärgat. Alldeles ny är färgmetoden i kallvatten som vår husmor prövat på en av de gamla vita dukarna. Och Dylon kallvattenfärg har lockat fram ännu en läcker pastellkulör. På det sättet kan vem som helst lätt ge sitt middagsbord en ny stämning och en ny atmosfär. Det där med mammas dukar gav förresten Eva en idé. Varför skulle inte hon kunna få ny färg på textilierna i sitt rum? Vad som behövs är faktiskt till exempel bara ett badkar. Och Dylon kallvattenfärg förstås, som hon väljer efter den här färgskalan. Sen gardinerna tvättats och sköljts är det bara att börja då. Och väl följa bruksanvisningen. För varje kapselfärg 16 liter vatten. 2,5 hekto koksalt. Och 60 gram soda. Skölj noga i rinnande vatten. Sängöverkastet fick också sitt färgbad sedan det först avfärgats med Afterlån. Och nu kan Eva glädjas åt att hela rummet blivit som nytt. Färgen som hennes mamma förvandlat textilierna med köpte hon i färghandeln. Varmvattensfärgerna som finns i 20 variationer. Och kallvattensfärgerna i de 4 läckra pastellkulörerna. Så mycket finns det alltså att välja på för att sätta ny färg på hemmet och ny färg på tillvaron. På den moderna affären sänglinutställning med allt det nya, vackra och praktiska har vår husmor tittat in. Hon har nu varit gift i över 15 år och linneförrådet behöver kompletteras. Hon vet att man här har garanti för kvalitetsköp. Garanti, ja till och med skriftligt, för det lämnar Gamlestadens nu på sina lakan och undgått. Denna garanti omfattar 5 punkter. Storleken, vävkvaliteten, sömnaden, livslängden och färgen. Storleken, det betyder att lakanen är sydda med krympmån. De mått som står angivna på förpackningen gäller efter tvätt. Den bit som lakanet krymper får vi med andra ord på köpet. Punkt 2 på garantin gäller vävkvaliteten. Råvaran är den bästa tänkbara. 100% ren bomull, oklistrad, linneberedd. Punkt 3 på garantisedeln avser sömnaden. Gamlestaden syr med 5 stygn per centimeter. Det är vackert och hållbart som hemsytt. Ett bra tips, det breda, grunda linneskåpet, bekvämt och nå allting. Garantins 4:e punkt är viktig, livslängden. Väven i ett garantilakan håller minst 150 hushållstvättar. Det motsvarar hela 15-20 års användning. Det moderna färgtänkandets krav på färgäkthet uppfyller punkt 5. Färgen i border och randningar är absolut kokäkta och observera att de kulörta garantilakanen behandlas som vita och tvättas tillsammans med vittvätt. Gamlestadens garantilakan i den nya guldförpackningen är värda mera utan att för den skull kosta mera. Och garantisedeln ger fri utbytesrätt. Så nu kan man verkligen säga att det är bäddat för hela familjen.